Ja, Kenneth, vi är ute och fiskar abborre och gädda här. Och vi befinner oss i Svartedalen i Bohusläns hjärta. Ett stenkast från själva västkusten där makrillfisket är och näbbgäddan fiskas nu. Men vi har valt en sjö och här har vi hamnat i en, där du har fått bottennapp här nu. Ja, Svartedalen är ju ett skyddat naturområde. Ja, man kan köpa fiskekort för 200 kronor så att, ja, men nu, vem som helst. Nu är det så här. Jag kan nog rädda detta. Jag sitter ordentligt i vassen här som du ser. Så. Där fick vi loss drag. Kan du berätta något om det här draget som du har valt? Yes. Det här har vi köpt på auktion. Det är ett... Det är ett oborstat koppardrag från 1948 och det är tillverkat av den stora draken Abu. Så att, och det är ju ett fantastiskt drag. Vilken kvalitet man gjorde i efterkrigsåren där. Sen blev de lite sämre dragen på 50- och 60-talet, men sen på 70-talet har de faktiskt gjort en liten uppryckning. Men det här är riktigt fint drag. Och det är alltså främst... gädda och abborre, eller? Det är uteslutande gädda och abborre skulle jag säga. Det är ju rovfiskar. Som, ja. Men du jobbar idag, hur tänker du idag? Tänker du att det spelar ingen roll om du får gädda eller abborre, eller är det någon? Jag tror egentligen att abborren föredrar detta draget framför gäddan. Gäddan gillar ju wobbler och sånt där. Det har du ju sagt någon gång. Ja. Så då är det abborre då? Abborre, ja precis. Abborre. Man kan få, det är inte det att man inte får gädda på det. Utan man kan ju få. Men om du får gädda, om man har de små dragen på gädda, då är det lätt att gäddan äter upp hela draget. Ja, det är det som är risken med de här små dragen. Va? För att gäddan, de är ju ganska giriga. Det kan ju vara så att de sväljer den. Då får man problem sen. Ja, en liten... Har man tur och den fastnar i mungipan på en gädda, då är det lite lättare. Men sväljer de den helt, då kan det vara ett helvete att få väck den. Det är mycket lidande för gäddan också, ska sägas. Så. Då får vi tacka för oss här ifrån en sjö som heter... Jag kan ju namnet på den här sjön. Jag har ju varit här och fiskat 10 gånger. Det är första gången för dig, Kenneth. Ja. Det är sjön... fint här. Det är ju nästan inga hus här överhuvudtaget. Mm. Vi ska kanske i fiskemaner, även om du har bjudit lite grann på lite fiskehistorik och draghistorik idag, så kanske man inte ska riktigt avslöja den här sjön utan låta tittarna ta reda på sjön. Yes, det kan vi göra. Får det vara en lite gissningstävling för tittarna där. Då tackar vi för det här och jag hoppas att ni subscribar oss och följer oss för ytterligare mer fiskeprogram. För det här är första delen i en lång serie, Kenneth. Ja, vi ska ju köra året runt är det tänkt, men nu är det lite försommarfiske då. Men vi kommer bjuda på mycket intressant fiske här under säsongen. När vi fiskar sedan i december har våran julaftonsfiske, då är det handska på som gäller. För då kan det vara kallt. Yes. Och då har vi isborr och grejer och sånt. Ja, då... Vi får se. Oh, är det inte is, då fiskar vi med båt. Ja, precis. Och vi har ju faktiskt, vi har ju på den här båten, en liten enkel aluminiumbåt. Men vi har också en segelskuta som vi kan ta ut och fiska havsöring och sånt med. Då så. Då ska vi se om vi kan laga det här spötgrädd för det. Gick av här. Ja, det var den här... Trassla inte till trasslet där. Nej. Eller, det var toppen här som ni ser. Gick ja. Av. Det är en gammal begagnad topp som jag chansade på. Så att det är inte mycket att göra åt. Vi tar nya tag och återkommer nästa vecka. Vi tackar för oss så länge.